Yes. Ja, då är vi igång. Det kommer in i väntan, så näst sista matchen. De här grabbarna kanske inte jättekända för folk inom MMA-scenen, men den här matchen har blivit hypad på sociala medier. Ruben. Fin frontkick från Samuel. Och Ruben går in med powerslag här. Får se hur länge han orkar göra det. Samuel måste ha lätt på fötterna här. Och han är taekwondo bakgrund, så han måste hålla distansen lite längre. Ruben går in. Ja, han går in ändå. Kung och han träffar honom. Men Samuel kvar i matchen. Ska vi se. Ja. Där får vi se en tornadospark. Han stänger distansen. Nu backar Ruben upp. Se, han kanske brände ut sig där. Ja. Tornadokick nu då. Se. Jag tror fotarbete är en nyckel här för Samuel. Han vill inte stå där och käka de där slagen. Han måste hela tiden röra sig. Inte hamna mot buren. Undvika marken. Se. Och Ruben är redan börjat sakta ner nu efter den där anstormningen i början. Ja, Samuel med fin vänster. Ska vi se. Ta på krafterna och gå fram och ladda på sig där. Ja. Och nu är det Samuels tur att börja träffa hårt. Ja, lätt på fötterna Samuel. Precis. Och som sagt, dessa två är inte stora namn inom kampsporten, men sett till antalet följare så finns det bara en annan fighter i Sverige som har mer följare än Samuel Eriksson. Ja. Och det är Alexander Gustafsson. Ja. Han har ungefär 50 000 mer följare än Ilir Latifi. Så. Ja, det är sanslöst. Ja, en riktig... Snyggt där också. Fotarbete från Samuel. Ja. Och vi ser redan att han har utvecklats mycket från sin senaste match. Smartare gameplan. Där kommer en spark. Och en höger slägga här. Nu har vi en fight på G. Och Ruben... Jag vet inte vad han tar för plan riktigt. Han tänker att han ska knocka Samuel med... Men det är svårt att gå in med ett slag i taget. Man måste göra kombinationer. Hitta luckor. Samuel är för lätt på fötterna. Och jag tror att Ruben har tappat orken lite efter de här tidiga slagen. Och nu är det Samuels tur. Och betala tillbaka. Ja, han tar ner händerna. Det är inte så smart kanske. Det är inte smart. Se. Och Samuel straffar Ruben ordentligt här. Mycket fin prestation. Ja. Och vi ser skillnaden här. Samuel verkar inte ens trött. Nej. Fortfarande lätt på fötterna, cyklar. Ja, Ruben andas tungt här. Ja, och det är tunga steg han stapplar fram på. Så jag skulle se lite kroppssparkar från Samuels håll. Verkligen. Ruben har händerna högt när han går fram. Jag tror att den är där hela tiden. Ja, absolut. Han har sparkarna i sitt arsenal, så att det är bara att sätta dem. Ja. Ja, Ruben låg på i första 30 sekunderna skulle jag säga. Ja. Sen kom Ruben in, eller Samuel in i matchen här och tryckte på rejält. Ja, Ruben landade ju en, två ordentliga, men det är inte en hållbar strategi att gå runt så där. Man måste lägga band på sig själv lite och vara smartare med vilka slag man vill ska träffa. Man kan inte gå in och sätta 100% i varje slag. Eller man kan, men då blir det inte så många slag. Nej, då blir det inte så många slag. Och reservera sin energi. Ja. Ja, men smart gameplan från Samuel. Han håller sig lätt på fötterna. Rörlig. Undviker burväggen. Ja, och sen så har ju Ruben släppt in han i matchen med nu. Ja. I och med att han slår ut sig själv. Precis. Så vi får se om Ruben har hunnit återhämta sig här i rondvilan. Han stod ju upp i sin ringhörna i alla fall. Oj, lätta flötter från Samuel. Och jag vill se en tornado kick. Ja, Ruben är fortfarande inte med i matchen här än. Nej. Träffar bra där. Bra vänster från Samuel. Men det som du säger, lite kroppsslagar från Samuel hade nog inte skadat. Ja, Ruben försvarar väldigt högt. Så luckorna finns där. Det är bara att ta för sig. Och det spelar väl lite erfarenheten in för Samuel. Det är hans andra match han går. Han gick mot Elvin Hoxha i sin första match. Det blev en väldigt kort match för hans del.
Så att det är sånt man lär sig med tiden och ju fler matcher man går. Jag har bara sett huvudattacken från Samuels håll. Ja. Men så här, det är fritt fram för kroppen. Absolut. Och där har vi en benspark. Ja, det var bra. Och vi kollar, det tempo Samuel håller. Jag tror han kan hålla det matchen ut. Ja. Han varierar lite. Fin fotrörelse. Och får se. Jag tror Ruben skulle må bra av att försöka ta ner den här matchen. Ja. Om han orkar, det är det. Någonting måste han göra, för det här funkar inte. Det är som en slag på så här, Ruben. Ja, lite så faktiskt. Ja, han har börjat implementera bensparken här, ja. Och han fina finter där också. Ja. Ska vi se. Oh. Ja, så nästan det kunde varit lite lågt här. Oh. Han springer rakt in i honom. Men Samuel jobbar bra där. Han fastnar inte mot buren. Jag träffar han bra. Nu ska vi se, nu är vi inne i clinchen här. Du är lite med MMA-territoriet. Ruben har laddat batterierna lite grann. Han vägrar ge sig, Ruben. Han är stentuff i alla fall. Ja. Mördar kameleonten. Ja. Samuel ser fortfarande fräsch ut. Ja. Han börjar få utdelning med de här bensparkarna nu. Får se. Ja, men jag gillar hans fotrörelse här. Arbetar väldigt fint. Blir inte fastlåst någonstans i buren. Utnyttjar ytorna väldigt bra. Tornado kick. Tornado kick. Ruben hugger tillbaka lite där mot slutet. Men, absolut. Men det är för lite för att vinna ronden. Ja. Han skickar iväg. 4-5 slag. Ja, max. Under ronden. Så att... Känns som att Samuel håller ett bra tempo, som jag sa. Han kan hålla det här en rond till. Ruben är fortfarande inte helt återhämtad som de där första 20 sekunderna. Nej. I första ronden. Han brände ut sig rejält där, Ruben. Och nu ser vi att domaren är fram och pratar med lite. Jag tror han vill se lite mer intelligent försvar än det vi har sett tidigare. Ja, Ruben vädjar till domaren att inte stoppa matchen. Jag tycker Samuel ser fräsch ut fortfarande. Ruben andas tungt redan innan här. Inte mycket till pokerface. Nej. Men det är inte alltid det lättaste när man är helt utbränd heller. Nu ska vi se om vi kan få se en tornado kick här. Men Samuel håller sig disciplinerad, håller sig till gameplanen. Och det märks att han har jobbat mycket mer på MMA-gamet och sina egna styrkor och svagheter på kampsportcentret i Linköping. Och jag vill se kroppssparkar eller en tornado kick. Ja, precis. Jag tror det var pricken över i-et. Men han jobbar bra med sin striking. Ja, kolla, det är som att Ruben, han försvarar, som du säger, väldigt högt. Och kroppen är öppen för slag. Ja. Men nu ser vi lite kroppssparkar från Ruben istället. Ja. Men Ruben ger sig inte. Nej, han vägrar ge sig. Det får man ge honom. Walking Dead kanske är en nickname. Ska vi se. Ska det bjudas på tornado kick? Det blir en vanlig high kick. Det push kick. Det kan bli en zombie.
Men ja, Samuel har hållit sig till sin gameplan väldigt bra. Håller ett bra tempo. Han har kommit in i bra form. Ja. Så gör en väldigt smart fight. Ja, det tycker jag. Han är uppe med hakan där lite i alla fall. Ja. Han blir träffad där. Får passa sig. Man kan inte räkna bort Ruben än. Men nu tror att Ruben tömmer det sista ur tanken här. Nu tömmer han allt. Fint knä från Ruben ändå. Ja. Men se han, hur mycket man orkar. Man kan inte göra allting 100% som man gör. Nej. Han har inte skickat iväg ett enda slag där han liksom känner av eller liksom bedömer distansen eller hittar sin rytm. Utan det är bara 100% i varje slag. Oh, men Ruben vänster sitter där. Ska se om vi kanske får se en nedtagning på Samuel. Nu måste Samuel hålla upp händerna. Spinning backfist från Ruben. Där armbågen träffar. Ja. Det är inte tillåtet. Man kan bli diskad eller få poängavdrag för det. Men det gick lite för snabbt där för domaren tror jag. Och noterade det. Nu går han fram mot Ruben med det sista han har. Med 10 sekunder kvar. Oj! Samuel med en krok, backhand krok. Ja, där och där är matchen slut. Nej, vi fick inte se någon tornadospark eller kroppspark för den delen, men vi fick se en show i alla fall. Ja, det fick vi. Men jag tycker vi klubbar Walking Dead. Ja, från och med nu. Det får det bli. Ja, en smäll kan han ta, Ruben. Det kan han faktiskt, det måste man ge han. Ja. Men han får nog justera sin gameplan lite inför kommande matcher. Ja, det någonting måste han göra. Och då har vi bara... Nu är det huvudmatchen. Ja, kvar att se fram emot. Men först ska vi ha domslut från The People's Champ. Irman Smajic. En applåd för det här! Grabbarna förtjänar alla applåder de kan få. Vilken fight! Vinnare på unanimous decision i Rödinghörna, Samuel Eriksson från Kampsportcentret Linköping.